Det som händer nu är som sagt att vi är på väg till museet. Ja. Det här är på Ängssamling, det är tavlan som Jakob tog. Nu tror vi att vi snart hittar rätt. Vi hittade ett torg som vi trodde var museet. Nej, det var inte ens fel, utan det, nu är vi här. Nej, det där är högsta domstolen. Jag känner mig helt blott, jag har ju överlåtit kartan till dig. Det där är Thorvaldsens, kan jag säga. Ja, men nu är vi framme. Nu hittade vi till slut, men då får vi inte komma in, för nu ska tydligen tyska presidenten komma hit. Jag tror att vi kan jobba runt tyska presidenten faktiskt. Vi går runt huset. Nu har det gått 5 minuter och presidenten... Angela Merkel, förbundskanslern. Jaha, precis. Bra tvilleri där. Har varit här. Så nu får vi komma in på museet. Det känns ju som att våra så små resor börjar i kaos. Det är lite satt i ribban. Nu är vi inne på museet och har pratat med en person här. Kolla vad som ligger på disken. Vi är nära. Nu får vi vår vana trogen hjälp av lokalbefolkningen och personalen styr upp här. Och vi kommer att få komma till punkten där det borde ha hängt en tavla. Ja, precis. Så ska vi försöka casha in poäng på det. Det är tagen. Åh! Fina. Vi fortsätter vår vandring. Snart kommer vi att komma rätt. Har ni sett de här idiotblå i taket? Så fint! Nu ska vi komma in och släppa dem in oss här. Kolla, oj. Här fick man egentligen inte gå in. Här är den. Nu har vi fått gå in fast de renoverar. Ja, det är fint. Nu är vi här vid spiralen. Och här är Eckersberg som är borta, som fortfarande inte har dykt upp i spelet så lite förstår. Så den är fortfarande Jakobs tavla fortfarande borta. Precis. Och nu har vi bevisat det. Ytterligare en spiral, ytterligare ett museum. High five!